Det är final i Svenska Spel damhockeyligan. Kan Modo utmana regerande mästarna Luleå? Och vilka spelare ska man hålla koll på? Tellqvist har scoutat laget. Ja, på fredag drar alltså finalen igång i Svenska Spel damhockeyligan mellan Modo och Luleå. Frågan är, hur överraskade är ni att det är just Modo som möter Luleå i finalen? Nej, men inte så överraskad ändå, tycker jag. Jag tycker att det är faktiskt de två bästa lagen över tid, över i tabellen också. Och tittat till slutspelet också, så tycker jag väl att det är de lagen som förtjänar att vara i en final. Mm. Modo slog ut Brynäs med 3-1 i matcher i semin och Luleå vann med 3-0 i matcher över Frölunda. Serien har ju blivit lite jämnare här nu när Modo gick till final. Frölunda är med här nu och gick till semifinal direkt. Hur ser ni liksom generellt på SDHL? Nej, men det är klart att man hoppas att det ska bli ännu närmare och ännu jämnare. Nu är det ju så att Luleå har ju vunnit en större del av titlarna de senaste åren, 6 och de sista 7. Så att jag menar, man önskar ju någonstans att lagen kan ta ikapp det som Luleå har skapat. Att det blir liksom så benchmark för resten av ligan. Och sen att Skellefteå går upp betyder också väldigt mycket, tror jag. Mm. Det blir någon typ av derby där uppe i Norrland också. Och Skellefteå kan nog putta in lite pengar i den här föreningen, i det här laget också. Ja, men alltså, jag tror att man är på rätt väg. Alltså, jag tycker att när Frölunda på något sätt gör sitt statement, jag tror att de hade kunnat tampas lite hårdare kanske med Modo i tabellen och så där med deras satsning. Och det känns ändå som, ja, nu var vi inne på det med att Skellefteå och AIK kommer upp. Det känns som att det är en jävla skjuts på gång. Mm. Och tillbaka till finalen här nu mellan Luleå och Modo. Tellqvist har ju valt att två spelare att hålla koll på. Vi börjar då i Modo. Vem ska vi hålla koll på där till? Ja, men det finns ju flera olika spelare, men jag har valt att ha koll på målvakten naturligtvis. Brändel som har gjort det kanske SDHLs bästa målvakt i år. En schweizare som verkligen har spikat igen under året och fortsätter att spika igen här i slutspelet. Och hon kommer ju behöva vara något överjävligt bra för att kunna slå det här Luleå-laget. Mm. Spelare nummer två att hålla koll på i Modo-hockey. Ja, men där har jag valt Lina Ljungblom som levererat väldigt bra poäng under grundserien. Fortsätter nu göra mål här i slutspelet. Stor och stark. Kommer behöva liksom jobba på ännu mer. Det här som blir problemet kanske mot Luleå är att hon har ju då de här finska spelarna hon ska möta. Orkar hon spela på samma sätt mot dem som hon gjort tidigare under slutspelet? Det får vi se. Och nyss vunnit guldhjälmen där spelarna har gjort sitt val. Ja, exakt. Den första också att delas ut. Mm. Det är stort. Där ligger vi i lä, du och verkligen. Jag. Mm. Även där ligger man i lä. Ja, nu är vi nyfiken. Vilka två spelare i Luleå är det att hålla koll på, Tellan? Ja, och jag väljer ett ganska enkelt alternativ med Nora Tullus som har gjort mest poäng i ligan också och fortsätter leverera i slutspelet här också. Så här har ju Modo en nöt att knäcka. De behöver ju sätta stopp för henne om Modo ska ha en chans. Och det är väl just backsidan i Modo som är kanske inte lika bra som den offensiva. Man har lagt mer krut framåt än vad man gjort bakåt. Så här gäller det för Modo att hålla koll på henne. Det är en favorit för dig, Nora, va? Rajtare, poängstark spelare. Ja, men det gillar, och lite av en veteran också. Ja. Lite äldre än de här 06-erna som vi var inne på. Det gillar jag. Mm. Och sist ut i Tellans scouting att följa spelare i Luleå är... Ja, men Emma Nordin, hon har ändå vunnit 6 SM-guld innan, går för nummer 7. Sjukt imponerande om hon kan lyckas lösa det, som många tror att hon ska göra. Hon kanske inte har den samma betydande rollen i det här laget längre, i alla fall om man tänker offensivt och göra poäng och hela den här biten. Men som ledare så är hon otroligt viktig för gruppen. Men det vore kul att se om hon kunde lyckas greja ett SM-guld till. Ja, vi får se om Emma Nordin lyckas ta sitt 7:e SM-guld. En otrolig bedrift i så fall. Där ligger vi i alla fall jag med mina 0 SM-guld. Ni har ju kanske något runt halsen här, men skit i det. Vilka tror ni vinner det här nu? Luleå eller Modo? Nej, men Luleå går in som favoriter. Luleå har ju spelat mindre matcher men spelat på mindre folk också. Så här kanske är någonting som talar för Modo. Om man pratar runt lite grann i ligan så är ju ganska många... Folk runt ligan ganska trötta på att Luleå vinner också. Mm. Så att man hoppas ju någonstans att Modo kan på något sätt skrälla här och göra det. Men det finns ju lite liksom... vad ska man säga? Alltså, det är klart att Luleå är favoriter. De är mer veteranspelare. Modo har ett yngre lag. Så det gäller bara att vara orädd när de kommer in här och spela mot det Luleå-laget. Mm. Ja, nej, det är väl ingen snack. Alltså, det är ju i stort sett finska landslaget som ska gå in och tampa. Så att Luleå blir för svåra även den här säsongen.
Kan Modo störa jättarna Luleå? Kommentera vad ni tror här nere i kommentarsfältet. Och se nu också hela Studio Oddset Hockey på YouTube-kanalen Sportstudion. Vi ses igen.